Hej och hjärtligt välkomna till H423. Och vi spelar in här ute på åsen. Och nu verkar sommarvädret slagit till rejält. Det är riktigt varmt här under solen. Och jag tror att dagen kommer springa iväg mot säkert 20-22 grader utan tvekan. Så nu är sommaren här. Och jag tänkte idag att göra en liten orientering om dialetismen i ett historiskt perspektiv. Och det är en läxa jag har lärt genom åren. Det är att efter man har väldigt svåra tankenötter så måste man varva ner huvudet, för att det undermedvetna arbetar under ytan på att förstå. Och då gäller det absolut att inte pressa det. Och det här var faktiskt någonting som min logiklärare lärde till mig en gång i tiden. Och även om han inte skulle vara så förtjust i dialetismen, så var det ett mycket gott råd. Det här tar tid. Och vill ni förstå att det ska ta tid, så då tror jag att den här historiska orienteringen hjälper till. Och jag har benämnt föreläsningen Dialetism i den västerländska tanketraditionen. Försokraterna var en blandad skara när det gäller dialetismen. Det var liksom att tankefåran inte riktigt hade bestämt sig. Och man vågade fortfarande att prova olika inriktningar. Det var liksom inte redan hugget i sten. Heraklitus sa att vi stiger aldrig ner i samma flod två gånger. Och han tillade, vi är och vi är inte. Och den här försokratiska relativismen kan också ses ur synvinkel att människan är måttet på alla saker. Homo mensura. Och jag tror att det är den slutsatsen som fick Aristoteles ganska korrekt att reagera. Han ville inte att kunskapen skulle reduceras till bara något av en mänsklig känslomässigt infall för stunden. Och det här var sådana tendenser som triggade Aristoteles attack, för något annat kan vi inte kalla den, i metafysiken. Och där försvarar Aristoteles kraftfullt. Han gör det oerhört viktigt att lagen om den uteslutna tredje är fundamentet för allt annat tänkande. Vad det nu månde vara. Och det är viktigt att komma ihåg att den här tankefåran är minst lika stark i alla våra andra tankefåror. Inte bara logik, matematik. Och faktum är att Priest nämner det här. Att det är bara en vetenskap idag som har en viss tradition av att acceptera dialetismen. Och det är fysiken. Men i övrigt så är lagen om det uteslutna tredje ganska skarp. Och man kan tillägga att trots att det var en ganska kraftfull ortodoxi kring lagen om uteslutna tredje, jag ska hädanefter använda den engelska benämningen LEM. Jag säger bara LEM. Fast inte det ger några konstiga associationer. För under medeltiden så
gnuggade man fortfarande sina geniknölar över vad får det för resultat om nu den här lagen gäller så stenhårt. Och vi hör här ett exempel. Är det möjligt för Gud att göra en sten som är för tung för honom att lyfta om han nu är omnipotent? Och det här kan man säga att det är ett sätt att utmana LEM lite grann. Och hos Saint Pierre Damiani, en av skolastikerna, så kommer han mycket nära dialetismen i hans De Divina Omnipotentia, där han hävdar att Sankt Girolamus har hävdat att Gud inte kan förändra det förflutna och förvränga det som händer idag till ett annorlunda förflutet. Och eftersom Gud lever i ett evigt nu, så skulle det vara så att förneka honom makten över det förflutna skulle vara detsamma som att förneka honom kraften över nuvarande och framtida händelser. Någonting som är blasfemi. Och därmed måste Gud ha kraften att göra det som är gjort ogjort. Och förändra det nuvarande så att det passar hans egen önskan. Och jag kan notera här egen erfarenhet att en stor del av islam resonerar just så, att Gud har makten över det förflutna och framtiden på ett sätt som gör att determinismen så att säga fallerar på ett mycket märkligt sätt. Senare så ser vi att Nicolas av Cusa satte i mitten och i grunden av hans bok De Docta Ignorantia idén att Gud är coincidentia oppositorum. Han är så som ett oändligt varande, så omfattar han alla motsatser och inkommensurabla egenskaper. Och därmed varandet av alla saker och inga av dem. Gud har alla egenskaper, inkluderande motsägelsefulla. Och enligt Nicolas av Cusa så blir det därmed fullt möjligt för Gud att göra en sten som är för tung för honom att lyfta. Gud har nämligen makten av kontradiktioner. Och det ligger också i Guds allmakt att inte existera. Han glider över alla våra motsägelser. Och vad Nicolas av Cusa antyder, det är att motsatserna är det mänskliga, begränsade perspektivet. I viss mån är det det han pekar på. Och att Gud är något betydligt större än motsatserna. Och det här är någonting som faktiskt dialetismen i viss mån säger. Ja, nu är vi då framme vid Kant.
Och här är väl kanske inte så svårt att gissa vad den gamle ostpreussiske filosofen menade. Han hävdar att motsatser, kontradiktionerna utav det rena förnuftet vad gäller tid, rum och andra kategorier, är någonting som är olovligt, något osunt, olagligt. Och han hävdar också att en sådan felaktig användning skulle kunna vara en naturlig och oundviklig illusion. Så att det är liksom omöjligt med att kontradiktioner ens i tanken skulle vara komplementära. Det är en illusion. Så stark var hans föreställning om LEM. Kan du upprepa hans namn? Det var Immanuel Kant. Immanuel Kant, just det. Och att det var en slags sidoeffekt, en bieffekt, där förnuftet försöker åstadkomma helhet. Förnuftet försöker ta in allt. Och förnuftet klarar kanske inte detta. Och då blir det inkonsistens och inkoherens. Men det är bara en illusion, den här inkoherensen. Så hans argument för LEM, enligt mitt tycke, när jag läser det här, är extremt stark, skulle jag vilja säga. Men vi får låta det sjunka in lite grann. Världen är inte given i dess totalitet till oss människor. Och det är detta som kan leda till uppenbara dialektiska slutsatser. Men hade vi den fulla tillgången till världen, så skulle motsatserna upphöra. Och jag vill tillägga att det här var naturligtvis även Hilbertström. Och Freges och Bertrand Russell. Och som vanligt så uttrycker Kant galant i sina filosofiska utlägg exakt det vi tänker. Han är så tillvida väldigt modern. Och det är lätt att förstå Kant. Han tillhör inte de mer svårlästa, alla Hegel eller Heidegger. Och han går på djupet. Det finns en objektiv verklighet där ute som vi kanske inte har tillgång till. Ja, han lutar åt platonism och det är ett slutsats av det hela. Sen kommer en betydligt mer svårläst herre, och det är ju naturligtvis Hegel, den obskyre. Hegel försöker förena motsatserna och visa att våra tanketraditioner går just i motsatser. Tes, antites och syntes. En fluktuation där saker och ting efter tid, hela tiden, vänder på sig i sin motsats. Lite grann kommunism övergår i fascism, övergår i demokrati,
övergår i antidemokrati och så vidare. Den dialektaliska tolkningen försöker påpeka att vi bör överge den här fasta låsningen vid egenskaper och saker i världen. Och att det finns ett djupare flöde under det hela. Det här är världsanden naturligtvis. Världsanden som omfattar motsatserna och är djupare och sannare. Och där skulle jag vilja sätta Hegel nära låg dialektisk. Men han går inte riktigt hela vägen ut. Han menar ändå att vi människor inte riktigt kan hantera motsatser. Men den djupare verkligheten är motsägelsefull. Den påminner av Nicolas av Cusas inställning faktiskt. Här svåra, plägga lite mer kaffe. Jag ska bara nämna en rolig sak som inte har faktiskt med de här förmiddagsföreläsningarna att göra. Men det var när jag läste in mer om mindfulness och MSBR. Då var det faktiskt en liten artikel om Poincaré. Och den borde ju vara i de här texterna, alltså förmiddagsföreläsningarna. Jag tyckte det var mycket märkligt. Hur är det då i öst med dialektismen? Och det är så i den icke-västerländska tanketraditionen så hittar vi mer tydliga exempel på vad som verkar vara dialektiskt tänkande. I den urgamla indiska logiken / metafysiken. Vi vet ju att indierna har en tendens att se logik och metafysik som samma sak. Så har de fyra stycken sanningsvärden istället för två. Och det här är den så kallade chatuskotti. Och den ser ut som en kvadrat. Och där har vi S och F. Och sen har vi F och S. Och sen har vi inte F och S. Så det här tar alltså fyra sanningsvärden i sin grund. Och chatuskotti betyder fyra hörn, fyra sidor. Och det har den här logiken, den är en geometrisk form. Som är annorlunda än den västerländska linjen. Och det här är lite intressant. Faktiskt en bra ledtråd. Att förstå att i botten så ligger nära nog en form av geometri. Vårt tänkande skulle kunna sägas vara blott endimensionellt. Och vad kan vi föra in på den här linjen? Precis som Aristoteles och vårt tänkande för in F och S som två motsatser. Plus och minus. Plus och minus. Mycket bra.
Och här kan vi också föra in kvantfysikens subjekt-objekt. Det är nära nog exakt samma sak. De har ett avstånd som vi hittar i den endimensionella naturen. Medans här har vi två dimensioner. Ja, faktum är att det är ännu fler. Och det kan faktiskt vara till hjälp. Det har varit för mig här nu på förmiddagen att tänka lite grann på våra kära vänner, plattlänningarna. För det finns likheter. Det verkar ytterst sett som den här skarpa kontrasten har en vänskap eller en närhet till geometrin. Och det är ingen slump att det heter just fyrhörning eller fyra sidor, chatuskott. Jämförande språkvetare tycker jag det är intressant att chatu är det ryskans cheti, alltså fyra. Ja, eller franskans quatre. Spanskans cuatro. Jainerna, en mycket speciell religiös filosofisk inriktning. Mycket märklig på alla sätt och vis. Väldigt trevliga människor, men har en mycket annorlunda karaktär. De gick ännu längre och hade en slags tredimensionell sanningsvärld. Går vi längre österut och beger oss till Kina och träffar Lao Tzu, eller Laotius som jag tror han heter på västerländska, så är motsägelsefulla uttalanden mycket vanliga. En kommentar ifrån hans stora verk Tao Te Ching, därifrån Bohr hämtade mycket av sina idéer, det är att sättet som kan uttalas, vägen som kan uttalas, eller förståelsen som kan sägas, är inte den sanna förståelsen. Ett i grunden motsägelsefullt uttalande. Och helt klart avsett att vara. Och här har vi sanning och icke-sanning tillsammans. En annan, något senare kines, Chuangzi, säger att det som gör upp sakerna, åstadkommer sakerna, har inga gränser med andra saker. Utan för att saker har gränser, det är vad vi menar med att tala om gränserna mellan saker. Gränserna är så att säga inbyggda i tingen. Och att tala om dem som vi gör, det är att man lägger till en extra onödig gräns. Att vara ett ting är i sig en gräns. Förvånansvärt vettigt. Och när sedermera ungefär 500-600 år senare buddhismen och taoismen som Lao Tzu förespråkade förenades för att skapa en helt ny och extremt udda inriktning. Den egentligen mest märkliga filosofin överhuvudtaget. Den heter på kinesiska Chan. På japanska heter den Zen. Och där är motsatser
något fundamentalt. Det allra viktigaste. Och det här är själva processen för att kunna uppnå upplysning. Som på indiska kallas för prajna. Och detta är en process enligt den duktige skribenten Suzuki. En process som på ett sätt är ovanför vårat förnuft, men också ligger i förnuftets process. Och det här är en kontradiktion utan tvekan, formellt betraktad. Men sanningen är att denna motsägelsefullhet görs möjlig tack vare våran väg till upplysningen. Och det här är lite likt det här med objekten. Shuangzi verkar ju vara extremt smart. Och att tala om att det finns gränser i objekten, det är som att lägga lök på laxen. Vi lägger någonting strikt taget onödigt. En ad hoc. Ett komplement som inte har där att göra. Och ni hör här att geometrin är ett stort hjälpmedel. Och fundera på de här grejerna. För de här är väldigt bildliga. Låt dem verka i ert undermedvetna. Och det ska bli väldigt intressant att se om inte det här ger en viss hjälp. Och att de här plattlänningarna vi umgicks ett tag med på våra föreläsningar inte är helt förgäves nu när vi beger oss in i dialetism. Kan hända att det finns ett mycket viktigt och intressant släktskap. Synnerligen spännande. Det är dags att runda av och jag tackar så mycket för mig. Men låt det här bara sjunka in. Ta det inte för allvarligt. Glöm inte att humor själv är en kontradiktion. Och de facto en väg in i att förstå realitismen. För mycket allvar skämmer allt. Och herrarna Aristoteles och Kant var överdrivet allvarliga. Det är tveksamt om Aristoteles överhuvudtaget någon gång bejakade livet och ens verkligheten. Och jag måste lägga in den här anekdoten där han hävdade att varelser av honkön hade två par mindre tänder i käken. Och det här var en av hans grundfundament. Och det märkliga var att Aristoteles var gift 3 gånger. Ändå bemödade han sig aldrig att titta in i sin frus mun för att omedelbart förstå att det påståendet är totalt vansinnigt. Men ändå hävdade han det. Och det där ger också en liten inspiration till att förstå att vårt tänkande ofta går stick i stäv med vad vi kan observera och vad vi gör och vad som är verkligt. Så, låt det här nu verka som ett litet medel i ert undermedvetna. Jag tackar så hemskt mycket. Superbra, det var en av dina bästa föreläsningar.